I min garderob kan man alltid hitta vita t-shirts, jeans och så massor blåa stickade tröjor och Converse. Ja, min sommarstil skulle jag säga är ingenting tight. Det är det värsta som finns, och så här varm och sen har man tight så att det är luftigt, bomull och ja, men det är luftigt. Det är att alltid ha med sig solglasögonen och packa i väskan. Då rullar jag alltid allting. Så. Man med sig allt. Jag skriver vykort till mamma och pappa, men jag skickar dem aldrig, får aldrig iväg dem. Det är en av mest mina barn, som har man skrattat. De kan bara titta på mig och peka på mig och säga så här, ah, that old lady. Och då är det jag. Alltså, jag är the old lady. Men jag är inte the old lady, jag är ung mamma. Ronja Rövardotter, som hon är en sån vild tjej och modig. Och det önskar jag att jag alltid är och alltid kommer vara. Can you hear?